Jag är svag, men du är stark. Jesus, du bevara mig. Jag får stå på löftets mark. Jag går, håll mig tätt in till dig. Världen full av faror är, men du uppehåll. Jag helt förtröstar på dig. Så låt mig vandra nära dig. Ja, låt mig vandra nära dig. Det är Jesus, det jag Det är nu den andra dagen under Minns du sången-veckan. Ytterligare några av de sångare och musiker som har haft den kristna sången på repertoaren har tillkommit. Mötet sträcker sig över musikstilar och åldersgränser. Allt från jubelkvartetten och deras smått legendariska ledare Teofil Engström till Roland Utbult, vars sånger sjungs av körer och solister över hela Norden. Jag kommer från en fiskarfamilj. Min pappa var, om jag får säga, en riktigt stor fiskare. Gick på måndag, kom på torsdag eller fredag. Och kunde vara borta 2-3 veckor. Lossa fisk i Aberdeen i Skottland eller lägga in för storm i Haugesund i Norge. Så jag växte upp så där bland fiskarna med allt vad det innebär då. Och min pappa tänkte väl att jag också skulle bli fiskare. För det var ju väldigt naturligt när man bodde där ute på ön och så. Men så hade jag det här med musiken och jag ville studera och sådär, så att jag bröt lite grann med det där och jag blev ingen riktig fiskare. Men jag blev ju fiskare på ett annat sätt ändå, om man säger, fast inte som min far hade tänkt sig eller drömt om. Ja, man tänker på vilket hiskligt perspektiv det är egentligen när man sitter hemma vid ett piano och skriver en sång och man vet ju aldrig vad det blir riktigt.
Och sen får man vara med om det här. Det är ju också det att många kör och sjunger sångerna. Man överhuvudtaget att de exponeras och de används. Det är ett fantastiskt perspektiv faktiskt. Ingen har en sådan makt. Ingen kan förstå så vilka prövningar som vi hamnar i. Om vi jämför med vår Gud når våra tanke inte långt. Vi förstår en liten del av vad han är. Det finns några som har sagt att det inte finns någon Gud, och de har försökt att lägga fram bevis. Men den Gud som vi tror på, han har visat vem han är genom allt som han gjort och som han gör. Till vår Gud vill vi ge all lov och ära. Till vår Gud vill vi be att vara nära. Till vår Gud vill vi sjunga jubelsånger. Låt oss hylla den far som så vårdar sina barn, att han sände enda sonen till vår jord för att dö här på ett kors till befrielse för oss. Ja, han lever, hans löften tror vi. Till de nya bekantskaperna för många hörde Per-Olof Erlin, målare till yrket, men med tiden har sången mer och mer tagit över. Inte minst operan. Med mer än 500 föreställningar av The Phantom of the Opera bakom sig ägnar han sig numera framförallt åt den andliga sången. Vår värld är människan söker pejlar rymdens mått och tränga fram där stjärnor ger sitt skin. Den är ändå en liten, liten förgård blott, en liten vrå utav vår gudsdomän. Så stor är Gud, han råder över världar mång, åt honom kan jag tryggt mig an förtro. Jag vet att han var sol bestämmer sol.
ett hjärta bor. Liksom ur jordens kalla famn där vintern flyt, det nya livet spirar, det blir vår. Så kan ett fruset hjärta bliva varmt på nytt och börja slå, om Gud blott röra får. Så står är Gud, han råder över världen vår. Åt honom kan jag tryggt mig an förtro. Jag vet att han så många är bekanta med den andliga sången har mycket att göra med programserien Hela kyrkan sjunger. Med under veckan fanns programmets ledarpar, Rolf och Margit Borgström. Ja, vi började ju 73 att göra program, eller 72 på hösten var det som vi gjorde första programmet. Och sen höll vi på till, vi gjorde sista programmet 82 på hösten och det gick 83 det sista programmet. Så precis 10 år har det. Vad gjorde att Hela kyrkan sjunger fick ett så fantastiskt genomslag? Jag fick samma fråga utav en intervjuare för en tidning alldeles nyligt. Och jag började väl svamla om lite allt möjligt vad jag trodde att det var gjort i en församling. Och sen att ja, jag visste inte vad riktigt jag skulle säga, va? Och sen avbröt han mig bara och sen sa han, det var glädjen. Glädjen var det. Ni var naturliga och sen var glädjen. Hur har det känts att komma hit? Det har varit väldigt roligt. Har det? Ja, det har varit fantastiskt. Det har varit... Men vi liksom undrade vad som skulle bli utav det här, va? Och vi sa när vi fick inbjudan så sa vi det där måste vara hemskt roligt. Och när vi såg då människor som vi kände igen, va? Det gjorde väldigt mycket att vi fick den här listan över deltagarna, va? Ja. För att då visste man att då kommer vi träffa många människor som vi inte har träffat på många år. Han är min sång och min glädje.
när sommaren mot hösten sig vänder, då samlar sig flyttfåglars rad. Det längtar till ljusare länder med vårliga grönskande blad. Och det vet att när sommaren svalkas, då närmar sig uppbrottets stund. Ja, det vet att när höststormen nalkas, då väntar en varmare lund. Det väntar en sommar där borta, ett varmare, skönare land. Ja, blott några vingeslag korta, sen ser vi den soliga strand. En dag lyfter tusende Den som lanserade saxofonen i kyrkan var Teofil Engström, mångårig medlem i jubelkvartetten. Saxofonen ansågs inte passande i kyrkan men gjorde snabbt succé. Jag hade köpt saxofon av Källström i Göteborg där uppe på Sprängkullgatan. Köpt saxofon och lärde mig lite grann på gehör. Eller vad säger. Bara lite grann ett par till dagar och fick till lite grann. Och så kom jag fram med den i mötet, full spikat, för Walter och jubelkvartetten hade spikat jämt, som du vet. Och nej, vi var ett porteri, vi spelade, och jag spikat till på slutet en krummelur, eller vad jag ska säga, en trillididi på slutet. Då reste sig en gubbe som liknar Sven Lidman mycket, kanske. Han hade väldigt pipskägg. Broder, detta är väl ett ogdaktigt instrument. Nej, men ser du inte han har böjt? Alltså. 10 poäng till Toffe, så allt. Det tycker jag poäng. Det var poäng. Alltså. Vilken är den bästa låt du har gjort? Ja, jag får säga som jag sa i ett möte i Falun. Peder, vad han sa. Han kom in med det om låt. Vet du. Jag har aldrig skrivit någon låt. Jag bara skriver bara sånger. Då blir de visslade, ljusvisslade. Nej, jag skriver inte. Jag skriver bara sånger. Så. Jag är lite emot det, bit och låt och bit. Det är ett enda kör. Det är fel alltså. På frågan om vilken sång som är hans bästa nämner han Du fallna stjärna och Gud i naturen. Sandelin, han tycker nog att han har hållit på att skriva om jag har ringt mig ibland. Så. Att snart kommer solen åter lys. Han gillar den då. Det finns många som har uppfattningar. Men min fru, hon håller på den här enkla. Allt utan nåd är min sång nu idag. Mm.
mitt liv är liten resa bland ränningar och skär och upprätt hav där höga vågor slår. Men jag har lots ombord i, min Jesus är mig när, och då vet jag att jag trygg skall han nå. Veta att lotsen är ombord, han håller rodret säkert i sin hand. Och skulle stormen hårdna, då säger han sitt ord, och lugn blir resan mot den andra strand. Över tidens vatten en mängd av stjärneljus ifrån Guds löftes himmel mot mig led. Det lysa upp min farled bland breda böljors brus, mitt hemlands kust, mitt öga snart får se. Pausen får ni väl fylla ut med något. Jag möter oviss dag framför mig.